Ngasio. Nerisimo e kangale mo kisinungu ko laume.我生意没有了，哎。Ja, och lau mei vai nei och vai. Det är lau mei. Lau mei is size like last Sai slap på med oversize. Och sen kör man fram. Och det är Essie. Och Oma Essie. Le pula ko. E kula ring. E kula ngai mangele o. Yo vai sam. Fa pe ko kele la ko malanga.